Gunilla? Gunilla? Gösta! Där är du! Som jag har väntat på dig. Nej, jag kan inte fortsätta så här. Jag uppfattar inte detta som musik. Förlåt, Gösta. Gunilla, jag förstår precis vad du menar. Kompositören ska väl inte ha det så här? Hur tänkte ni nu? Min lärare sa att jag skulle experimentera mig fram. Och jag tycker det blev jävligt bra. Så om ni bara kunde... Ja, men ni ser ju att vi inte kan fortsätta. Kompositören får ta och försöka med något nytt. Ja, men det här tog 2 dagar. Så ni tycker alltså att jag ska... Om jag har väntat på dig, vad är det för oljud? Okej, för det första är det förolämpande när du kallar det för oljud. Jag kommer inte in i rätt stämning. Det är tänkt att symbolisera en inre kraft så... Jag kommer inte kunna fortsätta göra musik för er om ni inte kan slutföra scenen en gång för min skull. Tror du att det är så lätt när du spelar något så opassande för scenen? Nej, nej! Nej, men gå inte då! Vi måste kunna kompromissa kompositören. Jag hämtar henne så ger vi dig en chans till. Nej. Nej. Eller så här då? Nej. Kanske mer så här? Kan du inte ta dit Gösta? Hon med håret och den vackra rösten. Arki, kan ni stänga av det där? Men hörni, vi kan ju inte kalla en kompromiss om ni bara säger nej. Vi kan inte bara säga ja heller. Som jag har väntat på dig. Tack så mycket. Hur kan vi gott göra dig? Jag blev nöjd med musiken. Fast, det var inte så nytänkande. Kompositören! Ska vi inte ta scenen igen? Det tycker jag inte. Jag vet inte hur det är med er, men jag är svinhungrig. Du borde se hela filmen. Vi är fantastiska. Jag skjuter med pistol! Gunilla... Yeah.